Och varför har du så mycket i händerna? Ska jag ta den här micken? Jag tar den. Jag har med mig några böcker faktiskt som man kan få bläddra i. Jag ska visa dem här. Först så har jag en jättefin grön bok som heter Naturlagen. Och den handlar framförallt om naturens rättigheter. Det är en kvinna som heter Elena Martinez som skulle ha varit här och pratat om naturens rättigheter, men hon kunde inte komma. Och det som jag ska prata om, som är ekocidlagstiftning, att göra storskalig miljöförstöring till ett internationellt brott. Det är en liten del av den här stora boken. Och lite grann så är det faktiskt att naturens rättigheter är ju liksom att göra juridik av det här som egentligen är en självklarhet. Nämligen att vi är en del av någonting större än vi själva, som vi brukar kalla för naturen. Och jag brukar tänka sig att vi ska sjunga kör här senare, och varje körsångare är ju som en cell i någonting större då, som är kören. Och varje människa är ju som en cell i någonting som är större, som är allt det här. Men så har vi bestämt oss för att i lagen så är det ungefär som att naturen är som en slav åt människan. Vi får styra och ställa som vi vill. Och det där är inget bra. Naturens rättigheter är i korta drag att man får alltså rättigheter som person. Legal personhood på engelska. Som att Vindelälven skulle man alltså räkna som en person. Och då kan Vindelälven företrädas i en domstol av till exempel dig. Och det här har såklart då, det är inte det här jag ska prata om. Jag kände att jag bara skulle säga någonting om naturens rättigheter nu när hon inte kunde komma. Det här startade bland annat i Latinamerika och kommer från givetvis urfolksgrupper där. Och har spritt sig över världen som en fantastisk idé. Det jag ska prata om är någonting annat, och det kallas för ekocidlagstiftning. Det är ju samma målsättning. Och då tänkte jag prata om först, vad är ekocidlagstiftning? Vilka är det som jobbar med det i Sverige och internationellt? Och sen hade jag tänkt snacka om, eller jo, sen tänkte jag berätta också vad våran förening gör. Jag är med i en förening som heter End Ecocide Sverige. Och sen, om ni har frågor, gör så och ställ frågan liksom när som helst egentligen. Säg gärna en rubrik först. För att då det kan ju vara att det där som ni vill fråga om, att jag kommer att snacka om det lite senare. Och då vet man om man ska parkera frågan eller ta den på en gång. Är det någon fråga? Nej, men då fortsätter jag. Vad är ekocidlagstiftning? Vilka är det som jobbar med det i Sverige internationellt? Vad gör vi i vår förening? Och sen tänkte jag fråga lite grann, eller prata lite grann om det är någon som är intresserad av det. Hur det är att jobba med en sån här, med liksom en sån här lag. Jag är ju liksom musiker och har hoppat in på det här därför att det känns som en otroligt bra, konstruktiv och konkret lösning på saker och ting som har gått ganska snett, eller jättesnett egentligen. Och i vår förening så har jag hållit på med just utbildnings, att ta fram vårt utbildningsmaterial och att också så att säga utbilda de nya medlemmar. Och då får man ju följa människor i deras process med att komma in i det här. Och det brukar hända saker med människorna då. Frågor så långt? Nej. Ekocidlagstiftning är tänkt att bli en del av det som internationella brottmålsdomstolen i Haag dömer för. Och idag så finns det 4 brott som den här domstolen kan döma för, som är krigsbrott, aggressionsbrott, brott mot mänskligheten och folkmord. De värsta brotten som finns i världen, som vi tycker. Aggressionsbrott är det som Ryssland gjorde mot Ukraina för 1,5 år sedan. Det finns 124, tror jag det är, medlemsstater i, som sköter om, eller som så att säga står bakom den här domstolen.
Och de har skrivit på ett dokument som kallas för Romstadgan. The Rome Statute. Och då är det tänkt att det ska bli ett femte brott i den här Romstadgan som då heter Ecocide, eller ekocidlagstiftning på svenska. Det är egentligen bara, det är vad ekocidlagstiftning är. Om 2/3 eller mer av medlemsstaterna i Romstadgan säger ja till ett tillägg, då har vi den här lagen. Sen så, vad är den här lagen? För ett och ett halvt, eller för snart 2 år sedan så var det ett gäng advokater med så här internationell erfarenhet av antingen mänskliga rättighetsfrågor eller miljöfrågor som tog fram en definition, och den ser ut så. Den är inte längre än så här. 33 ord som kan förändra världen. Jag tänkte att jag skulle läsa upp definitionen. Det här är alltså ett konkret förslag till vad man ska rösta ja till som statschef för att få in den här lagen i Romstadgan. Ja. 2/3 av de 124 medlemsstaterna som ska säga ja. Och Sverige är en av dem. Så att vårat jobb är att få vår regering att säga ja. Det var ganska svårt med den förra regeringen. Men det rörde sig framåt faktiskt. Det är en historia för sig som jag gärna drar. Ja. Rent taktiskt ska vi vänta 4 år och för den här regeringen kommer det knappast att säga det. Alltså, ska man vänta på grund av taktik? Alltså, vi har inte så mycket att välja på. Vi har försökt nå fram till den här ministern. Visst finns en miljöminister. Det är tvärstängt att komma och träffa den här miljöministern. Det är helt omöjligt. Så heter hon. Socialregeringen, där fick man komma och snacka med ministern. Det var väldigt öppet. Och de, hade de suttit kvar så tror jag faktiskt att de hade ställt sig bakom ekocidlagstiftningen. För det hände massa saker under de här 8 åren som de satt i regeringen. Ecocide means unlawful or wanton, hänsynslös, acts committed with knowledge that there is a substantial likelihood of severe and either widespread or long-term damage to the environment being caused by those acts. Det är hela definitionen. Sen finns det då definitioner av unlawful betyder. Och betyder wanton. Det som är viktigt här, som jag ska försöka översätta, substantial likelihood, alltså att det är troligt att det du bestämmer över skulle kunna bli storskalig miljöförstöring. Du skulle ha vetat bättre, gubbjävel, innan du bestämde det där. Det är inte det här att man ska bevisa att det här kvicksilverutsläppet har förgiftat den där björken. Det är det inte. Utan man skulle ha fattat att den där björken kommer att bli förgiftad. Och då kan man få stopp på de här grejerna redan innan de blir miljöförstöring. Innan de blir brott. Och då får man också stopp på att det går inte att försäkra sådana aktiviteter. Och då får man en dominoeffekt som spiller över till ganska många aktiviteter som har att göra med människans exploatering av naturen. Det är sjukt fiffigt tänkt faktiskt, den här definitionen. Och vad som också är fiffigt med det där, det är att när det blev en definition som var så att politiker kunde förstå den, då helt plötsligt gick det börja snacka med politiker på allvar. För då var det någonting som stod med ord på ett papper. Det här, liksom. Det här som står på det här pappret är vad vi pratar om. Annars är det lätt att man vill prata om björken och tallen och granen. Det är lite svårare att nå fram. Men är det ord på ett papper så funkar det bättre. Och sen dess så har det varit en otroligt snabb utveckling av vad som är möjligt. Alltså, vilka som står bakom det här. EU-parlamentet diskuterar detta idag. Vi är liksom på den nivån. Sverige ligger lite efter. Anledningen till att vi kontaktade regeringen var därför att Sverige är värdland för EU nu. Och inom EU så har de kommit ganska långt med att förbereda att det här ska bli en del av miljöbrottsbalken inom EU. Och då tänkte vi att det kunde vara fiffigt om värdlandet känner till den här lagen. Ja, fråga. Har länder börjat skriva under?
Jag skulle ärligt säga att jag vet inte riktigt. Och det där beror på jag ska berätta den här historien. Jag ringde upp Leif Pagrotsky. Vet du vem det är? Han var kulturminister och lite annat. För att jag råkade känna honom genom gemensamma bekanta. Och så frågade jag honom så här: Leif, om när en minister får det här på sitt skrivbord, vad gör ministern då? För det, vi vet inte det. Liksom. Hur hanterar en statsminister eller en minister när det kommer in en sån här lag? Och då sa han så här: för det första så kände han inte till lagen faktiskt. Men han kände till Romstadgen och allt det där väldigt bra då. Så han var med på tåget ganska snabbt och så sa han: jo, då gör ministern så här och frågar: vad är det här? Och då frågar ministern sina sakkunniga. Så man ska ha snackat med de sakkunniga först. Och sen så är det då ett beslut. Är det här någonting som vi ska jobba med? Ja eller nej? Så antingen så gör de någonting med det eller så skiter de med det. Och då vill ju vi såklart att de ska jobba med det. Och då finns det ytterligare ett val. Och det här är viktigt då. Ska man försöka bilda opinion? Eller ska man försöka nå resultat? För om man försöker bilda opinion, då går man ut och skriver artiklar och kutar omkring med plakat och annat. Och då kommer man få en motreaktion. Och då brukar det ta längre tid att nå resultat. Vill man nå resultat så ska man bygga allianser med utrikesministrar och andra runt omkring. Först i Norden och sen i Europa. Och det här pågår också globalt. Så att just nu så befinner sig den här frågan på nivån bygga allianser. Var det ett svar på din fråga? De länderna som ligger närmast och föreslår är Vanuatu, Maldiverna och Ukraina. Presidenten Zelensky, han har precis bara för några veckor sedan sagt att vi måste ha den här lagen. Därför att krig är otroligt miljöförstörande och just det blir just ekosystemförstörelse när det är krig. Det är ju fantastiskt och jätteläskigt. Och någonstans bra för att Ukraina får en massa uppmärksamhet. Jag har gjort lite QR-koder för er som vill läsa på lite extra om detta. Jag tänkte kunna sätta upp de här sen. Här så finns det finns två logotyper överst här. En är EcoSide Sverige och så är det Stop EcoSide International. Vi har i Sverige en medlemsorganisation. Det har inte den internationella kampanjen. Det finns olika arbetsgrupper runt omkring i världen. Och då finns det hemsida på Sverige, hemsida internationellt. Faith for Faith. Trossamfunden har en egen kampanj. Och det är alla religioner faktiskt. Sen finns det något som heter Choirs for Ecocide Law. Som jag har varit med och startat. Som också är en internationell kampanj. Där man får... Det är liksom folkbildning i de medierna. Sjung de här 15 låtarna. Gör en konsert med det. Och då så sprider du den här grejen. Och ni kommer att få höra två av de här låtarna. Klockan två idag. Nej, klockan 17:30 idag. Ska jag sluta nu? Där var det tydligen slut. Men ni kan, jag sätter upp dem här och sen kan ni ta upp mobilen och så kan ni läsa vidare.